Nej, Jag det gör väntar på dig, Anneli, när jag gör någonting här. det tycker jag låter bra. Jag måste springa åt rätt håll. Åh, ja helvete, jag har varit mördad. Det är ditt fel. Ja, men vad fan? Det ska vi se här. Vi skriker man på medic då. Spåna på Sankt Merdemont nu då. Det. Så, Sankt Merdemont. Och nu står du still där. Jag måste ju komma dit först. Jaha. Ja, vad gott va? Mm. Jag är inne på andra nu, tyvärr. Jag skickade ju mest för dig, men det hände ingenting. Nej. Nej, men jag kom ut ganska tidigt. Jag tänkte du... Ja, jag förstår det. Ayla somnade 6:30 idag. Jag är idiottrött. Jag satt här 7:45. Ja, nej, men då var inte jag färdig. Då var inte jag färdig. Funkar det streamen eller? Nej. Nej. Så, nu är jag i Sankt Merdemont. Det var spel, va? Om man ska snacka i sin egen kanal då nu, eller vilken knapp var det då? Jag ska kolla här nu. Jag tror att det är C faktiskt. Det var ju den man inte skulle använda förut. Men nu skulle det vara fixat. Men jag ska kolla. Keybindings. Keybindings. Platoon radio. Ja, det är C. Okej, om jag ska säga då. Leadership radio X. Men vad det innebär, det vet jag inte. Okej, jag ska ta C. Och V som vi använde förut. Det är hello! Ju... You! Yeah, we hear you. Okay, okay. Thank you. Got it. That's testing. Sure thing. Okay. We just respawned Saint-Mary-de-Mont. I believe we're pushing on Rue de la Guerre. Rue de la Guerre. Okay. Funkar nu, Lisa? Rue de la Guerre. Det är ett sånt här... Det är som Arma, typ. Jättestor karta, och så... Det är 100 spelare. Det är 50 mot 50. Okej, then we push Rue de la Guerre. Stor jävla karta. Sen är alla här i alla baser man kan plocka. Då ser man ju de blåa i våra, och de röda är ju deras. Nu är det fördröjning, okay. Så du ser det snart. Men det är ju skottlossning som är jävla as här. Hur fan kan det vara? Om du kollar på M så ser du om det är våra. Ja. Men de måste ju skjuta på någon. Kan inte bara skjuta i luften eller? Nej. Min är kul som fan. Det är bakom dig nu i alla fall. Ja. Det är ju livsfarligt här. En glad nyhet, Lisa. Ja. Sirius 5-4 är på. Det är bra. Ont i trycka fingret. Mm, de har lovat att det kommer att bli mer kaotiskt än vad de har. Det blir mycket mjölksyra i trycka fingret. Okej, de skjuter över fältet här. Här ska man inte... Seta, här måste vi nog lägga oss ner. Jag vill ju se någon. Åh, vad tog det tur där. Ta skydd bakom bilen här. Nej. Oh shit! Nej, jag kulade ut. Men ge fan och ställ ut. Ja, men jag vill ju se någon. Ja, men du kan ju spåna igen på Rue de la Guerre, eller på Sankt Merdemont nu. Du behöver inte springa allt långt. Det är för långt bort, vi ser ju dem inte. De skjuter tvärs över fältet. Ålning med dels tasning. Får man ju nytta av sina militärkunskaper här. Jaha.
Här ligger någon som är skjuten. Man ligger och stönar. Ja, våran skåp är full nu. Okej. Nästa gång du dör så går ju... Change roll kan man gå på. Går det att sätta dig? Kan man liksom tilldela någon annan roll än som... leader så att säga? Det vet jag inte. Fan är du då? Jag är förbi bilen, ja. Samma gata där du blev skjuten. Jag är strax bortom bilen. Jag kryper där. Ja, jag såg det nu. Alltså, jag kan inte krypa längre. Då dör jag. De skjuter ju i fält där. Är du sugen på att spela, Lisa? Ja, vad som helst. Just nu håller jag på att spela Final Fantasy. Ja. Det är rätt snyggt, va? Ja, ja, precis. Ah! Ska nej, se vad jag... skjut ner. Se vad jag... Något bra pris på det. Vete, vad fan, de måste ju vara nära. Jag ser ju inte en käft. De slänger granater. Jag kan inte säga granater över hela jävla åkern. Nu måste de vara alldeles precis. Jag ser inte en käft. Oh! Nej, stäng den ner! Trycka på fel knapp! Det kan ju bara bli mördare i det här spelet. Jag tryckte på fel knapp och jag fick en kula i skallen på en gång. Jag spånade så gick jag två steg och så var jag död. De har ju valit sig basen. Eller flaggan. Ett. Finns det någon medic i närheten då? Jag vet inte om det var någon medic. Men vänta. Nej. Va? Jag har provat med, jag har försökt medda, men det går inte. Nej, men jag spånar som medic nästa runda. Okej. Okay. Jag vill skjuta. Jag är död. Nu dör jag här. Så. Jag begriper liksom inte vart de är. Jag, här är jag. Nej, jag har ju skott så in i helvete, men jag ser ju inget. Yeah. Okej. Okay. Kass. Fåna där. Jävligt snyggt där. Nej, jag ska inte kasta en granat det första jag gör, eller? Men jag har ju en kikare, så jävla dum jag är. Jag är ju för fan sopslut. Jag har en kikare. Men då får du ta dem där. Ja, jag har ju inte tänkt jag på att använda den jäveln. Ah! Nu vet jag var de är. Om man går på vägen. Så är de är precis till höger och vänster om vägen. Det smäller överallt, jag ser inte en käft. Var ligger du någonstans? Åh, nu vart jag träffad. Vänta. Nej, nu är det. Jaha. Jag står kvar här, ja, vid alltid vägkanten, rakt ut till vänster. Där ser jag dig. Kom nu, kom så gott du. Jag har inte jävla superoptics. Hey buddy, you there? Yo Adam, får spåna? Mm. Kom då. Jag hittar vart du är bara. Där är du. Ja, men jag står och kikar på dig med kikaren där nu. Han spånar som medic nu. Ja, bra. Ja. Ja. Om man tittar här så har du en röd biljävel där. Och så en vad heter det, hästvagn.
där, långt där borta såg jag någon spanare i vägen. Ja, precis. De är där på båda sidor av vägen. Men jag stupar ju där vid hästvagnen, ja. Nu sprang de över vägen igen. De är på vänster sida. Så ska vi klara oss här? Ja, du kan inte skjuta med pistol och sådär. Ja. Vi får hålla oss på den här sidan. Tror man är någon nobel? Ja, men vad fan? Det är ju för... Jag ser ju dem knappt med kikaren, för fan. Syre tycker ni det är noob. Okej, här lär vi lägga oss ner. Sätta. Sätta. Men lägg den ner då så. Och så är det... lägg dig ner. Sätta. Sätta! Så. Så är det ordning med deras fasning här. Hålla så jävla mycket till vänster bara går. Oj! Vi har två val. Antingen tar vi på vänster sida om häcken. Mm. Och hoppas att det inte kommer någon jävel där. Eller så tar vi till... Så håller vi oss på höger sida. Men då blir vi beskjutna. Nej, vi går här då. Ja, vänta då. Jag går före dig, ja. Ja. Jag kikar det så att jag ser om det är någon jävel där. Här ligger en död amerikan. Dang. Vi ser här. Skjuts här borta. Ja, vinner. Oj, jävlar. Det här är ingen bra väg. Det är ingen bra väg. Jag reser mig upp och springer. Men vad fan, du springer? Tog du vägen nu då? Nej, jag gömt mig här bakom ett träd. Du vad du skäller. Ja, men vad fan, han gör inte som jag säger. Han är hans chef, för fan. Där är du. Nu springer jag. Vi spelar det jävla spelet så ska vi spela det äntligen. Hopp, jag ser dem. Han gör ju som man vill. Han. Vad gör vi nu då, herre Hitler? Alltså, ja, det. Herre Hitler. Jag dör. Du måste bädda mig, jag håller på att dö här. Ja, fan, kom hit. Kom hit jag är ju skjuten, jag för fan. Lägg det här. Gör det som jag säger. Ja, men vad fan är du då? Kom då. Ja, men kom till mig istället, det är du som är medic. Ska du behöva krafla till dig eller? Kom inte det här då. Åh! Oh! Ja. Ja, nu behöver jag inte någon medic längre. Det kanske var lika bra för jag tänkte sätta en kula i huvudet på det. Där har du en jävla. Okej, gör om. Jag tyckte du var så gnällig så jag tänkte, nej. Gör om, gör rätt. Nej, men jag måste ta reda på hur fan jag medda. Jag trodde det skulle komma upp. Ja, det här var det riktigt. Har ju du stått framför en firing squad. Så, nu spånar jag på. Är du med där nu? Så, nu. Gör det som jag säger. Fan, det var säkrare på höger sida om häcken. Oj. Träffad. Ja, men vad fan, jag också. Nej, var är du någonstans? Vad händer? Vad är du? Är här med dammen bakom häcken. Jag är här. Ja. Jag dör ju nu jag. Ja, men hur fan gör jag då? Helvete. Liksillar. Ska jag ta reda. Jag går in game options, key bindings, inventory. Bandage 20G. Men sen då?
G händer ju ingenting. Pistol. Där är någon jävla grej. Där är bandage. Fyran ingenting. Sexan. Nu händer någonting. Aha. Nu är jag inte, vad heter det, sjuk längre. Nu är det grönt och fint igen. Jag gjorde inget. Du måste ha gjort någonting. Oh, solen bara skiner. Jobbigt. Ja, bara så där. Nu händer någonting. Nu skiner solen då. Ja. Nej, men nu får du resa dig. Ja, men lägg dig ner för helvete. Det är du som ska hila mig. Då har jag ingen nytta av dig eller? Vad gnälls. Spela med dig eller? Hör du, jag är squad leader! Ska vi byta? Nu kryper vi här i gräset. Mini-hitler, det är jag det! Ja, det är bra. Här kan vi hoppa upp lite. Titta, nu springer karjäveln. Ja. Vi hittar hål i de jävla buskarna. Buvit. Fienden framför oss. Är det? Jag tror det. Nej. Så jävla synd om honom då. Men det är lite svårt att säga. Det är ju grymt så. Nästan så jag vill skjuta på dem bara för att. Nej, men det är ju våra. Jo, alltså har vi varit döda för länge sedan. Det kan jag ta dem. Men fan så mycket. Lost connection to host. Fick jag nu. Okej, då tar vi en liten paus. Så.